allesammans och välkomna till dagens video. Jag är så jävla taggad på att spela in den här videon för att jag har verkligen sett fram emot den så länge. Idag ska jag spela in en jättestor, härlig, höstig try-on haul. Jag har haft grejerna på min soffa i typ 2 veckor och väntar på att spela in den här videon. Men nu har jag fått min sista paket som ska vara med, så nu kan jag äntligen köra. Och jag har bara så mycket kul att visa er. Vi kör igång direkt, tänker jag. Från H&M har jag beställt hem den här ursnygga västen i gult. Nu köpte jag linne liksom, men så här ser den ut. Den är bara hur snygg som helst. Och alltså är jätteanvändbar. Alltså jag använder den typ varje dag. Så perfekt shop, kostar 300 spänn. Och också kul att det inte är en svart väst. Min syrra har en svart väst, brukar låna hennes. Så jag ville ha någonting med färg. Och den här tycker jag bara var hur nice som helst. Och också väldigt prisvärd. Nu frågar jag mamma, jag håller på att spela in en hal, Emilia. Jag kan inte se upp till det nu. Sen på H&M köpte jag även den här pulloveren. Den kostar 160 tror jag. Något sånt. Keep in mind också. Den där västen och den här är i stort medium. Alltså de är väldigt stora i storlek skulle jag säga. Så att tänk på det. Jag tycker inte om stora kläder. Så att annars skulle jag kanske ha en L i en väst liksom. Ifall det skulle vara typ normalt storlek. Men ja. Den var båda två i medium. Och den där är ganska stor för mig. Och den här är också liksom lite oversized. Och den är medium. Så att bara kom ihåg det. Men en svart pullover. Det kan vara avsnyggt. Att ha typ över en skjorta eller någonting om man inte vet vad man ska ha på sig. Perfekt lite såhär höstplagg liksom. Alltså generellt när jag har den skulle jag säga att typ allting är väldigt tidlöst. Det finns en tröja som kanske inte är jättetidlös. Som är lite färgglad som kommer snart. Men annars är ju väldigt mycket så basic pieces som alltid går att ha i en höstgarderob. Och det är typ det jag var ute efter också. Sista grejen från H&M är ett par nya mjukisbyxor. De här ser ut så. Är lite en ljusgrön färg. Och sen bara stora och raka. Skitnice. Jag gillar inte såna här mjukisbyxor. De är väldigt stora faktiskt. Men jag gillar inte såna här mjukisbyxor som är... Alltså att det är en dragsko längst ner. Jag tycker att det är ganska fult. I alla fall på mig. Som också har långa ben. Det är bara jättekonstigt. Så att jag tycker att det är mycket nice när de går ut. Det var precis det jag vill ha. Men man har brea också. De kostar 60 eller 70 spänn. Så att det var liksom lite too good to pass up. Och här har vi även lite fickor. Det fanns även i andra färger men jag tyckte att det var kul med lite färg. Sen då till den här tröjan som kanske inte är... Alltså... Den går ju omlott i trender liksom. Men det kanske inte är... Ja, vi får se, skitsamma. Jag tycker den var skitsnygg och jag har använt den 5 gånger så att den kommer användas. Men det är den här från Shein. Den är bara liksom lite såhär chunky oversized typ. Passar till faktiskt både blå och svarta jeans. Och är jättevarm och skön. Alltså ja, jag har använt den hur mycket som helst redan. Den kostar 169 spänn och... Ja, den är bara jävligt snygg. Jag tycker om den jättemycket. Vidare från Shein. Det här är lite mer neutralt kanske. Men det är det här linnet som är ribbat. Med lite hög krage. Kostar 89 kronor. Och är en liten beige färg. Jag hade på mig det här i en av mina senaste vloggar. Och hade då en kavaj över. Jävligt nice. Ser bara ut så liksom. Perfekt piece att ha. Alltså det är inte ett vanligt linne utan det är ändå lite finare. Men... Alltså ändå inte världens galnaste plagg liksom. Gillar mycket, mycket, mycket. Sen också från Shein så har vi den här tröjan som ser ut så här. Jätte, alltså det här är ju verkligen casual but cute typ. Alltså gud verkligen sagt. Förlåt, jag tar tillbaka att jag sa. Den är grå, kostar 159 kronor. Och är liksom lite, men jag måste säga ribbad. Men stickad, ribbad. Högre liksom upp mot axlarna och så liten puff här. Och alltså den är liksom bara så klassisk. Och samtidigt mysig. Ändå jag skulle säga att den är, jag har jättelång överkropp. Alltså jag är typ 1,80 och har också typ det mesta med min överkropp. Alltså jag har ju långa ben för att jag är lång, men ja, majoriteten ligger på överkroppen. Så för mig blir ju liksom, även det här inte en crop top och på liksom en vanlig person skulle den sitta liksom helt normalt. På mig blir den att den åker upp hela tiden, så jag måste ju ha liksom mina högsta byxor till den här för att inte åka upp. Men det händer ju liksom inte ifall man har 50-50 uppdelat. Men annars så tycker jag att den är hur nice som helst. Kommer använda den massor, har jag redan gjort. Näst sist från Shein köpte jag det här iPhone-skalet som ser ut det här. Det här är till min jobbtelefon. Och ibland så, typ på gymmet till exempel, kan jag använda jobbtelefonen. Om jag liksom jobbar på löpbandet eller någonting. Och då är det bara så skönt att lägga mitt gymkort någonstans. För jag har ett plånbokskal, eller sån här, en ficka så här på min andra telefon. Men det är jätteskönt att bara kunna lägga ett kort här. Eller om jag ska med mig bankkort eller vad som helst. Så jag vill verkligen ha ett sånt skal som bara får plats med ett kort. Jag köpte ett sånt, kostade 13 spänn. Mycket, mycket nöjd. Sen, sist från Shein, köpte jag den här tröjan. Som även den här har använts väldigt mycket. Kostar 189 kronor. Har lite fina blågrön, vita detaljer. Och också bara liksom, det händer någonting. Men den är inte helt galen. Jag tycker att det här är en perfekt liksom, rolig vardagströja typ. Jag tycker inte om på mig jätte... Alltså det här tycker jag var perfekt. Alltså jättebra, jag är skitnöjd. Och alla de här grejerna var alltså true to size och allting. Jag länkar det inte när jag har den i beskrivningen. Men ja,
Det brukar vara så att titta på Shein, men det kanske går, jag länkar. Okej, så jag är tillbaka. Jag var tvungen att ta lite middagspaus och lite sushi. Min syster fick bra betyg på provet, så vi käkar sushi och fira. Nu går vi vidare till nästa butik som är NAKD. Den här videon är nämligen i stolt samarbete med NAKD och med min rabattkod Michelle H20. Så får ni 20% rabatt på allting förutom rea i en vecka från att den här videon kommer ut. Så in och shoppa. Jag ska ge lite inspo på lite grejer och visa vad jag har fått hem därifrån. Först är den här vita tröjan. Lite som jag var inne på liksom med den där beige tröjan från Shein. En perfekt tröja som är snyggare än vanlig. Och perfekt att ha till allt. Det ser ut så här bak. Och den här är faktiskt lite mer storleken. Annars brukar jag ha medium på sina tröjor. Men den här är faktiskt en large och den är ändå lite tight. Så att gå upp en storlek på denna. Och sen har jag även dessa blå jeans i NAKD som snarare är lite stora i storleken. Det här är liksom min vanliga jeansstorlek, men ja, de är rätt stora. Men det är liksom en egen stil i sig. Men så ser de ut i alla fall. Jättefin blå tvätt som jag inte har något liknande av innan. Och ja, bara super snygga. Speciellt i vita tröjor tycker jag. Då har jag här verkligen en jättefin wash. Så dessa två pieces och så mycket mer får ni alltså 20% rabatt på med koden Michelle H20. Men vi är inte klara där. Jag har lite mer grejer att visa er. Den här. Alltså det här är nog faktiskt min favorit i hela halen. Det var exakt det här jag ville ha. När jag var på Gröna Lund i augusti med mina tjejkompisar så hade Alva, min kompis, en skitsnygg skinnjacka. Eller det var typ en skinn... Det här är inte en skinnjacka, jag skulle säga att det här är typ en skinnkavaj typ. Jag bara, alltså jag måste ha en sån här liksom. Alltså, jag har letat med ficklampa över hela alla shoppingsidor som finns och hittat den här på NAKD. Den är hur snygg som helst, jag har använt den typ 5 gånger och alltså den är bara helt magisk. Alltså jag, den här kan du ge som hoppar med en dag faktiskt. Den här kan du ha på dig liksom in och ute. Jag gick promenad med den här för, ja, det var häromdagen. Då är jag på med en varm tröja under, men du kan även ha en sån festtröja, alltså nu när det är ganska mellanvarmt ute liksom. Tycker den är hur snygg som helst. Det här är faktiskt en storlek 40. Jag brukar inte ha det i kavaj annars. Men den är väldigt oversized. Så här kan man absolut gå ner några storlekar. Jag kan liksom ändå, det här är egentligen med en 40 annars. Så att den är väldigt stor i storleken. Den är bara hur snygg som helst. Jag är helt kär i den. Och kommer ha den här i så många säsonger att ni kommer trötta på att se den. Den är jävligt snygg. Alltså. Snälla. Michelle H20 som sagt. Sen har vi en till succéplagg. Vänta lite. Den här är ifrån Moa Mattssons kollektion med NAKD. Den är helt magisk. Alltså jag råkade typ försova mig. Eller den släpptes klockan 8 på morgonen och jag började jobba klockan 8. Så att jag missade liksom att kollektionen släpptes. Den var lite busy. Och så klockan typ 11 och jag bara fan, kollektionen kommer ju idag. Jag kommer, alltså ingenting kommer vara kvar liksom på hemsidan. Men lite var kvar, den här bland annat. Vilket var väldigt trevligt, det här är en stort medium. Så även här är det stor i storleken. Det är en vit tröja i, alltså kvaliteten och materialet är helt sinnessjukt den här. Den är, alltså man känner att verkligen att den är bra kvalitet. Nu blir det galet för att jag har med en polo under liksom. Men så här ser den ut, ni ser ju på ungefär i alla fall. Jättefina slag så. Lite V-ringad. Fantastiska ärmar med liksom lite ribbat som jag har använt när jag inte tvättat den än. Fan lite smutsigt så det där, jag hade den på Gröna Lund liksom. Jättestora ärmar, den är bara hur fin som helst. Så när jag var på Gröna Lund i lördags så hade jag på mig de här jeansen. Och sen den här toppen och sen jackan över och det var bara en väldigt väldigt lyckad look. Jag kan lägga in en bild här ifall jag hittar. Men den här tycker jag bara är superfin, den här kan du ha till allt. Alltså du hade styla upp den, styla ner den till jobbet, till myskvällen. Jag är så jävla nöjd över det här plagget, det är helt sjukt. Hoppas att Moa är minst lika nöjd med sig själv. Tack Moa. Sista saken ifrån Naked är det här svarta linnet, satinlinnet med lite spets här uppe. Även det här är ju väldigt tidlöst. Och som att det här var någonting jag verkligen behövde i min garderob. Även det här går ju verkligen att sajla upp och sajla ner. Och är bara perfekt, jag vet inte vad jag ska på mig idag. Tröja, du kan på liksom en kavaj över. Du kan på dig till att vara en jeans, du kan på dig liksom en långärmad under. Det finns så mycket som helst att matcha med. Den här är jag skitnöjd med. Och du kan även välja och spänna banden, vilket är perfekt. Så det var grejerna ifrån NAKD. Som sagt, kom ihåg koden Michelle H20 för 20% rabatt på allting på NAKD i en vecka från den veckan ut. Allting från rea. Nu hörni, börjar vi närma oss slutet. Vi har ett paket från Bershka och så lite skönhet kvar. Jag tänkte vi kör skönhet nu först. Först köpte jag en parfym som heter Radiant Sunrise ifrån Zara. Kostade 200 spänn. Och den här, alltså jag behövde verkligen bara en ny parfym. Jag tycker att Zaras parfymer är ganska bra. Och väldigt prisvärt och så. Luktar ändå gott. Fick mycket komplimanger på den jag hade på mig den första gången. Så det är väldigt bra. Alltså det var fint nice. Jag behövde verkligen en ny parfym. Och så var jag i Uppsala och såg att det var Zara. Så jag var perfekt. Då köper vi den. Sen så har jag även beställt hem ifrån Kaja en ny
concealer. Nej, det här är en ny concealer och en ny foundation. För mina tog slut. Typ exakt samtidigt också. Jag kanske har en användning kvar. Två användningar max på min foundation. Men concealern är verkligen på slutversen. Jag använder dock oftast mer alltså concealer och inte foundation till vardags. Så att de verkligen tog slut exakt samtidigt. Men jag beställer en ny och mina är 2N, båda två. Mycket, mycket nöjd. Och sen då till sist, i den här halen, så har jag paket ifrån Bershka. Och jag behövde verkligen ett par nya sorter jeans som bara är högmidjade och raka och bara så här snygga. För mina är helt utslätta. Så jag beställde hem 2 eller 3 olika. För att se vilket passar bäst och behålla liksom någon av dem. Och de här valde jag att behålla. De ser ut så här. Men så här ser de ut. Och de bara skitnice. Jag hade på mig dem när vi spelade in den här videon när jag hade testat olika challenges. Och då spillde jag tyvärr på dem och jag inte vågat tvätta dem för att jag inte tar bort dem inför den här halen. Men det ska jag göra efter den videon. De här är jävligt jävligt nöjd över. De blir att behålla. Sen just de här håller jag också. Det här är på sånt här skinnbyxor. För mina sådana här var också jätteslitna. De hade liksom hål i sig i skrevet. Så att det var verkligen dags för ett par nya. Så att de här är jag också supernöjd över. Bara klassiska svarta skinnbyxor. Jag tror att byxorna kostar 359 kronor styck. Så det var ändå väldigt prisvärt. Och sen har vi då bara svarta byxor som jag inte kommer behålla. Eller 2 par till och med. 2 par jeans ifrån Bershka. Jag vet inte mycket jag måste visa dem för jag kommer inte behålla dem liksom. Och sen så har jag en till par som jag inte heller kommer behålla. Men jag länkar allting i beskrivningen ändå. Och sen till sist i den här halen så har vi ett jättevilligt party. En party top. Så här ser den ut. Den har liksom lite, jag vet inte vad det heter, men att det hänger lite där fram. Lite så. Här i sidan så hänger den ner snören ifrån. Och bara jättefint mönster. Perfekt så här liten. Slänga på toppen kan kavaj över, alltså jättefin. Men som jag sa så har jag ju väldigt lång överkropp, så den här, alltså den är ju för kort för mig. Jag tycker den passar fint, alltså kanske lite för liten annars, men passar bra liksom. Det funkar, men den är alldeles kort, de kan ju hela tiden, eller åka upp hela tiden. Jag kommer bara runt och störa på det, så jag skickar tillbaka den här. Tyvärr tycker jag var väldigt fin annars, men what to do. Men ja, det var allt från den här halen egentligen. Hoppas om den och att ni har det så bra. Tack snälla Lena KD för att ni valde att samarbeta med mig. Kom ihåg koden MICHELLEH20 för 20% rabatt på allt från Maria i en vecka. Kommentera gärna vilket som var ert favoritplagg och så får ni ha det så bra. Så hörs nästa.